Ja, hej och välkomna till Uppsala. Mitt namn är Henrik, här bredvid mig står Gunnar och Alexandra som härstammar från Quechua Aymara-folket. Den här platsen, området, består av tre kvarter och det heter Odinslund. För er som inte vet så mycket om shamanism kommer jag att berätta lite grann vad vi ska göra. Men först, Gunnar, berätta varför du tog initiativ till den här ceremonin. Ja, jag är ättling till skogssamer ifrån Tjockjokks gamla Lappby. Och min släkt slutade upp att de tappar sin samiska identitet på grund av rasbiologin mycket. Herman Lundborg var och gjorde en rasbiologisk undersökning i pappas hemby på släktingar. Så ja, på grund av kolonisation och det moderna samhällets framväxt, men absolut på grund av rasbiologin, så förlorar vi vår kulturidentitet. Så jag har gått hit flera gånger och gjort shamanska ceremonier för att delvis ta tillbaks min samiska identitet och för att bli av med skam och skuld omkring identiteten. Men den här gången så har det blivit så att fler kommer ut, vilket är fantastiskt roligt förstås. Jag kan bara säga att intentionen med den här ceremonin, en ceremoni i två delar, och den handlar om rengöring och läkande för alla som har blivit utsatta för rasbiologins skadeverkningar. Så det är det vi vill åt. Det vi gör här idag, det är modern shamanism som hör hemma i avsedd för vår tid, 2020-talet. Vi börjar med att skapa ett heligt rum där vi håller ceremonin. Och vi kommer att hälsa samtliga riktningar uppåt, nedåt och väderstreck, så att ingen är exkluderad. Det sista vi gör här på platsen, det är att vi kommer att nynna en sång, men alla tre nynnar olika sånger. Och då skapar vi en energi som är väldigt stark, både inom oss och utanför oss. Och med den befäster vi det vi har gjort här idag. Vidmakthåller resultatet att hålla makten vid liv. Ja, ska vi börja? Ja, det ska vi göra. Hälsa platsens rådare. Tack för att vi får vara här. Jag ber dig vara med i vår ceremoni. Öster, ber dig, kom med oss. Hälsa jorden på moder. Var med oss så vi kan vara trygga. Hälsar universums vilja. Förvandla karma till dharma. Jag hälsar surt och ymer. Gör oss medvetna om våra destruktiva inre mönster
och hjälp oss att lämna dem ifrån oss. Och hjälp oss att hålla vår inre eld levande, stabil och harmonisk. Inför korpens öga, vi öppnar upp sitt. Jag tänder den här elden ovanpå en sten som kommer från hjärtat Tjocko. Det är Tjocks gamla sejt. Jag bränner bilder utifrån Herman Lundbergs första utställning ur svenska folktyper. Jag bränner de här bilderna för att göra min släkt och folken som man har drabbat rena och fria från rasistiska tankegångar. Var hälsad. Fortsätt där Gunnar började och det Gunnar gjorde. Rening. Jag ber dig rena det här huset från alla minnen, rasbiologiska synsätt och den skam de upplevde som blev undersökta här. Jag har med mig enristigt. Börjar med att hälsa Fyresån och platsens rådare. Här är Fyresån. I levande stället har jag fått brev, läsbrev där. Tack för att du har vattnat på vår sakit. Vi hälsar platsens rådare. Nu är vi här. Den här ceremonin så arbetar vi först och främst med de fyra elementen. Vi hälsar eld, glöm bort alla negativa tankar. Vi hälsar berg, vidga våra perspektiv. Vi hälsar vatten, förvandla tårar till kärlek. Jag hälsar de fyra vindarna. Fyll våra sinnen med en stilla bris. Och jag hälsar mitten. Jag hälsar rosenkvarts. Fyll oss med frid och fyll ceremonin med din helande kraft. Vi
tänder två ljus för alla som i Sápmi, som fick finna sig att få genomgå dessa undersökningar, dessa övergrepp som Rasbiologiska institutet utförde. Vi tänder två ljus för alla dem som har släktingar som blev utsatta för de här undersökningarna. Ljus för alla andra. Det var många som fick finna sig och bli utsatta för de här undersökningarna. Finländare, romer, judar, svenskar på västkusten och östkusten, kriminella, lösdrivare, alla möjliga. Vi tände två ljus. Alla som blev utsatta för Rasbiologiska institutet. Då stänger vi vår ceremoni. Tackar plats som skadare. Eld, värme, vatten, vindarna och rosa kvarts. Och tillsammans stänger vi ceremonin nu.